Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte just sin bokslutsrapport där fjärde kvartalet hade ett lite svagare resultat än vad vi hade hoppats på. Bolaget släppte också nya finansiella mål och vi ska träffa bolagets vd Mattias Remal och ta en pratstund med honom. Häng med! Ja, välkommen Mattias! Tackar. Ni släppte just helårsbokslutet men också nya finansiella mål. Och jag tycker vi börjar med de finansiella målen då. Ni säger ju nu 800 miljoner kronor år 2027 målsättningen. Berätta! Ja, 800 miljoner är en ökning med 60% från den nivå där vi är nu. Och vi har ju faktiskt uppnått de mål som de tidigare målen så att säga. Så det är hög tid för oss att ta ny sats och blicka framåt. Så att 800 miljoner på 2027, det känns som att det speglar väldigt väl den potential som jag tycker att vi har just nu. Mm. Och ebit-marginalmålet är fortfarande 10% trots att ni verkar ha en högre normalnivå så att säga. Hur ska man tolka det? Nej, men man ska tolka det på det sättet att 10% i den här branschen är väldigt, väldigt bra. Vi ligger bland de högsta marginalerna, mycket beroende på att vi har en väldigt effektiv organisation. Så att det är inte på något sätt ett oambitiöst mål 10%, utan snarare nu har vi haft några väldigt, väldigt bra år bakom oss med väldigt höga marginaler. Så att 10% är ett bra mål och det är bra om vi kan uppnå det. Ja. Om vi tittar på bokslutsrapporten nu då. Lite svagt resultat i Q4 tyckte jag. Håller du med? Nej, men så är det. Volymerna ser bra ut. Vi har ju nivåer som i fjol och det var ett bra år man tittar volymmässigt. Sen är det ju det som har hänt här nu under året. Det är att vi har ju haft en väldigt, väldigt kraftig inflation. Samtidigt som vi också expanderar vår verksamhet. Nu tar vi sats mot ett nytt mål. Vi bygger en större organisation. Och det gör att vi har temporärt väldigt höga kostnader nu också. Sen har vi också en eftersläpning i våra kontrakt där vi löpande får ta kostnadsökningarna så att säga. Och ett sånt här år med så pass hög inflation som vi inte har haft på väldigt, väldigt länge så gör ju det att marginalerna krymper i slutet av året. Sen räknas ju där upp i många av våra långa kontrakt och fasta och då kommer intäktsbiten att komma ikapp. Mm. Ska vi kort gå igenom de olika segmenten? Entreprenad Sverige, hur har det gått? Ja, men det har gått bra. Vi har ju högre volymer totalt sett. Om vi tittar på själva entreprenadsidan med förarbeten så har de varit något lägre än tidigare. Men det som verkligen sticker ut det är ju liningverksamheten. Liningverksamheten har nu under Q4 lika höga volymer som man hade under hela 2021. Så den verksamheten har verkligen vuxit och det är väldigt, väldigt glädjande för oss. Och det är helt uppenbart att fokus på avvattningsfrågorna det har blivit mycket, mycket större. Ja, entreprenad utland då, där har ni gjort en stor organisationsförändring och ett omtag kan man säga. Ja, den här processen har ju pågått en tid. Redan under tidigare år så vi drog ner ganska ordentligt på kostymen och kostnaderna. Vi har fortsatt den resan nu och nu tar vi ett nytt steg där vi organiserar alla operatörer i ett enda bolag tillsammans med operatörerna här i Sverige. Så att det här är ett sätt för oss att bli effektivare i hur vi nyttjar våra resurser. Och det är också ett litet nytt grepp att hantera England. Och vi har haft nedåtgående volymer och vi anpassar kostymen till en nivå där vi tycker att vi ska kunna ha bra beläggning på de maskiner vi har med tillräckligt med operatörer så att säga. Så att framåt så är jag ändå förhoppningsfull att vi ska kunna ha en verksamhet som genererar vinst framöver. Ja. Transport Skandinavien då. Hur såg det ut där? Nej, men det är inga jättestora förändringar så. Tittar vi på rena transporterna så har de varit i likhet. Det som skiljer det är att entreprenadtransporterna under fjärde kvartalet i 2022 här i år har varit lägre än året innan. Så att det är något mindre volym. Men även här ser vi en viss påverkan på inflationen också med högre kostnader. Men vi bygger också mer organisation. Vi har ju beredskapslok som går igång här i början på det här året. Så att vi har byggt organisation också för en fortsatt expansion. LKAB-kontraktet, vill du säga någonting om det? Ja, det här är ju ett kontrakt som vi vet sedan tidigare.
Vi har haft kontrakt under till 6-9 månader i princip hela tiden och det uppstår perioder då behovet inte finns och just nu har vi inget kontrakt, det löpte ut, men för den skull, precis som vi nämner i rapporten, så hoppas vi på ett förnyat förtroende. Samarbetet fungerar väldigt bra. Så att det finns ingenting bakom på det sättet. Ja, och sen Machines and Technology. Var det något särskilt som händer där eller? Nej, egentligen det har ju inte varit någon försäljning av maskiner på det sättet. Tittar man i rapporten så är ju omsättningen betydligt högre, men det beror ju på att vi hyr in lok och annat i maskin för att bättre optimera användningen av maskinerna i koncernen då. Så att tittar man på marginalen och resultatet så är det helt enligt förväntan. Och utvecklingen av MPV:n, den går som planerat? Ja, den går som planerat och vi har ju sagt att vi ska ha igång den här andra halvåret i år, så att den planen håller vi vid och det är ju strömavtagaren som är den vidareutveckling som vi jobbar med för att kunna ladda från kontaktledningen istället. Jo. Ja, avslutningsvis då, vill du säga någonting om förutsättningar och marknadsläge nu 2023? Jag tycker att vi har haft en bra tillväxt de senaste åren och det ser bra ut även framåt. Det finns ingen anledning att säga att det ska börja gå ner. Entreprenadjobben har ökat och vi hoppas givetvis att det ska fortsätta öka. Det vi ser underliggande är ju det med allt som händer med alla de här stora satsningarna uppe i norr. Så järnvägen hamnar i fokus. Och behoven har vi alltid vetat att de har varit stora. Så att, jag ser väldigt ljust på framtiden. Ja, utmärkt. Tack så mycket för idag. Tackar.